Marin övergår då till att debattera svaret från statsrådet Khashayar Farmanbar på interpellation 213 av Thomas Morell, Sverigedemokraterna, en godtagbar postservice. Ordet går först då till statsrådet Khashayar Farmanbar. Varsågod. Fru talman, tack. Thomas Morell har frågat mig om jag och regeringen avser att agera för att boende i utsatta områden ska få god postservice. Post- och telestyrelsen är den myndighet som är utsedd av regeringen att ta tillsyn över efterlevnaden av postlagen och av de föreskrifter och tillståndsvillkor som har meddelats med stöd av lagen. Vilket jag också svarade Thomas Morell på hans tidigare fråga om samma ämne. Regeringen verkar alltså på postområdet genom den utsatta myndigheten, den utsedda myndigheten. Precis som regeringen verkar genom myndigheterna på andra politikområden. Det är tillståndsmyndighetens uppgift att granska att Postnord lever upp till de krav som reglerna på postområdet ställer. Post- och telestyrelsen får meddela de förelägganden som behövs för att postlagen, föreskrifter eller tillståndsvillkor som meddelats med stöd av lagen ska följas. Föreläggandet får förenas med vite. Jag har fullt förtroende för Post- och telestyrelsens tillsyn på postområdet och fortsätter följa frågan noggrant. När det gäller ett bolags kommunikation och information till sina kunder brukar det generellt räknas som bolagets operativa verksamhet. Postnord är ett aktiebolag med svenska och danska staten som ägare och lyder likt privatägda aktiebolag under aktiebolagslagen. I aktiebolagslagen finns en uppdelning av ansvar mellan ägare, styrelse och ledning. Och det är bolagets styrelse och ledning som ansvarar för bolagets organisation och förvaltning av dess angelägenheter samt den löpande förvaltningen av bolagets operativa verksamhet. Tack. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Tack för svaret, statsrådet. Det här med post är ju viktigt. Ibland är det faktiskt livsviktigt att posten kommer fram, för att det kan finnas försändelser som innehåller utrustning som en människa behöver för livsuppehållande vård i hemmet. I det fallet som jag hänvisade till när jag skrev frågan och senare interpellationen, så handlar det om en tv, och det kanske inte är så livsviktigt om den kommer fram eller inte. Men det är principen vi pratar om. Och vad som hände här, det var ju då att posten körde inte in, och Postnord säger att de körde inte in i de här områdena som då är utsatta av arbetsmiljöskäl för sin personal. Det har jag i och för sig full förståelse för, att man värnar om sin personal så att inte den utsätts för fara. Men i andra änden så finns det ju en kund som förväntar sig att det paket man väntar på kommer fram. Och då måste ju Postnord och för övrigt även andra aktörer, de måste ju säkerställa att det verkligen kommer fram. Men när man inte ens meddelar att paketet ligger för avhämtning, så kan ju inte kunden veta det. Och likadant är det ju då om det är ett paket som innehåller utrustning för livsuppehållande åtgärder vid hemvård, så blir det ju än besvärligare om det inte kommer fram till den som väntar på det. Nu ligger ju inte juridik på statsrådets bord, utan det är ju en annan minister som har det. Men ni måste ju ha en intern kommunikation och se till att säkerställa att sådana här viktiga funktioner som posten trots allt är, och har varit i, ja, så långt tillbaka vi kan minnas, så har posten varit en viktig del utav våra samhälle. Viktiga försändelser har kommit fram. Det var ju till och med så att kungen skickade ut folk på häst för att få fram sin post en gång i tiden. Det måste ju fungera så även i vårt moderna samhälle. Jag är inte riktigt nöjd med svaret jag har fått, för det blir lite grann så där luddigt i kanterna, och ser inte riktigt hur statsrådet ser på hur man ska lösa det. Vi har ett antal områden i Sverige som är så kallat utsatta områden. De människor som lever och bor där, det är trots allt vanliga, hederliga människor, de allra flesta som är där.
De har bara oturen att bo i ett område som andra har tagit till sig som sitt område. Där måste ju ändå samhällets funktioner fungera hela vägen ut. Då har vi polis och vi har allt annat, räddningstjänst och ambulans och sådana saker. Men för statsrådets del så är det ju posten som är viktig. Att den kommer fram. Så att de som bor där ute i de här områdena får det de ska ha. Jag hoppas och ser fram emot ett svar från statsrådet på den frågan. Tack. Tack för det. Då går ordet till statsrådet Khashayar Farmanbar. Varsågod. Tack. Fru talman, det är viktigt för regeringen. Och jag hör att det är viktigt för interpellanten också. Att det finns en posttjänst av god kvalitet i hela landet. Jag tror där är vi helt ense. Posten ska fungera överallt. Det ska finnas en posttjänst i hela landet som alla, och alla ska kunna ta emot sina brev och postförsändelser så som det definieras idag av det som är då samhällsomfattande. Det sättet som regeringen styr verksamheter, inte bara på det här området, på alla områden, på de väldigt, väldigt många områden, så är det via myndigheter. Och där är Post- och telestyrelsen den myndighet som är utsedd av regeringen att ha tillsyn för, och över efterlevnaden av postlagen och de föreskrifter och tillstånd som meddelas då, stöd i lagen. Där är det viktigt att komma ihåg att i det fall det finns arbetsmiljöproblem vid utdelning så för personalen i, det kan vara utsatta områden eller på andra områden, så kan det vara så att olika samhällsfunktioner måste samarbeta. Och det sker redan i vårt samhälle. Det kan vara polisen som hjälper till vid utdelning av något ärende. Eller det kan vara andra samhällsfunktioner som samarbetar. Under den här aktiva perioden var lite nyfiken på hur det var. Det här området som då hade tagits upp i frågan Gottsunda i Uppsala området. Så under perioden mellan november och januari så var det inte nämnvärt många klagomål på till Post- och telestyrelsen att posten inte skulle ha kommit fram. Jag delar inte bilden att det skulle vara så att posten inte fungerar. Under perioden 15 november till 10 januari var det faktiskt inte en enda klagomål som hade kommit till Post- och telestyrelsen angående det postområdet. Sen ska jag rättvisan snabbt säga att det inte är alla som uppger sitt postnummer när de framför klagomål. Men om man har klagomål på ett område så tenderar man att klaga på detta. Brev delas ut i det aktuella området och precis som interpellanten själv tog upp, det exemplet som har föranlett den här frågan var ju en tv som inte har kört fram till ett hushåll. Och ett sånt paket kan inte rimligtvis alltid anses omfattas av just det samhällsomfattande posttjänsten. Och det verkar vi också vara överens om. Men vi är också överens om att det är klart att posten ska fungera i hela landet. Och jag tycker att det gör det. Och jag tycker att jag har god förtroende för Post- och telestyrelsen som följer upp hur posten och andra bolag som levererar paket agerar på området. Tack. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Tack för svaret, statsrådet. Jag är fullständigt medveten om att statsrådet inte kan stå på golvet och peka med hela handen och säga att nu gör ni så här. Men regeringen har ju ändå den fulla makten att kunna lägga upp riktlinjer på hur saker och ting ska fungera. Och vi har ju delar i vårt samhälle som inte riktigt fungerar tillsammans. Och då måste man se över hur det här ska funka. Den här tv-apparaten kanske inte var så där jättedramatiskt, men hur som så har ju någon betalat för en transport av den här tvn från en leverantör till en kund. Och har man betalat för det så ska det ju levereras. Men det kunde ju lika gärna ha varit medicinsk utrustning. Det är ju det som är den stora kroken. En tv-apparat mer eller mindre, det kommer inte människor dö av, men om jag inte får den medicin jag behöver, då är det värre. Och därför måste man ju säkerställa att alla försändelser kommer fram. Sen om det inte var några klagomål just där, fine, det är ju jättebra i så fall, men det kanske fanns klagomål på andra områden. Jag vet ju, för jag har släkt som ligger och kör, så att det, dock inte på Postnord utan på ett annat företag, att det kan vara lite besvärligt att komma fram i de här områdena. Och det finns då restriktioner för hur man ska köra. Men man måste antingen ha med sig väktare eller polis.
Jag tycker det är sorgligt att vi har ett samhälle där posten inte kan levereras som det gjorde förr. Man körde fram postbilen och levererade paketet. Och det är ju enkelt att säga hur svårt kan det vara, men ibland är det svårt. Men då måste man ju se över hur det här fungerar och vilka samhällsresurser behöver vi för att det ska fungera. För att den som är kund och mottagare av ett paket förväntar sig också att det kommer fram. Och om det skulle bli något hinder någonstans på vägen så måste ju den som är leverantör höra av sig till den som är mottagare. Det sprack ju i det här exemplet som jag tog upp i frågan. Här finns det en del att jobba med. Fick inte riktigt svar från statsrådet, men jag kommer i slutrepliken här sen. Tack. Tack för det. Då går ordet till statsrådet Khashayar Farmanbar. Varsågod. Tack, fru ordförande. I januari 2018 så gav riksdagen Post- och telestyrelsen möjligheten att meddela föreskrifter om på vilket sätt på utdelning av postförsändelser inom den samhällsomfattande posttjänsten ska fullgöras. Sen ett tag tillbaka så jobbar Post- och telestyrelsen med att ta fram sådana föreskrifter och genomförde maj 2021 ett sådant samråd kring förslag till föreskrifter. Jag vill också poängtera att i de fallen, det kan finnas exceptionella fall där någonting har fallerat. Men i huvudsak så fungerar posten alldeles utmärkt. Det är inte bara bolaget, ett enskilt bolag, utan postväsendet som sådan. Postgången i hela Sverige fungerar väldigt väl. Klagomålen är väldigt få. Även om varenda enskilt klagomål i sig naturligtvis är ett förbättringsförslag och där Post- och telestyrelsen följer upp. Interpellanten undrade hur svårt kan det vara att ta som förr i tiden när man körde fram. Ja, jag kan konstatera också förr i tiden så kanske en tv var en kapitalvara som man köpte en gång i sin livstid. Medan numera så köper vi ganska stora paket och rätt ofta olika paket. Och där är det inte särskilt ovanligt att paketen levereras till en punkt där vi själva går och hämtar paketet. Så ser det ju ut. Och där finns det ju en... också riktlinjer som Post- och telestyrelsen jobbar med på, till hur långt bort från ens punkt en sån här paket ska kunna levereras. Icke desto mindre så förutsätter jag och jag har god förtroende för att Post- och telestyrelsen följer upp det här att besked sker till vilken punkt det har levererats så att de som får posten kan gå och hämta den. Jag uppfattar dock att det fungerar i huvudsak väl, även om jag är medveten om att det kan finnas enstaka exempel där någonting har fallerat. Men om man följer upp statistiken på ett strukturellt sätt så ser man ju att posten i Sverige fungerar väldigt väl. Och jag har fullt förtroende för att Post- och telestyrelsen följer upp det på ett bra sätt. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Tack för svaret, statsrådet. Jag bor på ett sådant område så jag kan välja om jag vill ha paketet hem eller till kontoret och hämta det där. Och det kan nog de flesta göra, men hemma vet jag, så fungerar det i alla fall. Jag kan välja om jag vill ha det hemkört eller inte. Bor heller inte i ett område som klassas som ett utsatt område, utan det är tämligen lugnt. Det värsta som kan hända är att ett rådjur springer över en när man går ut. Men det som är problemet är ju de här områdena där man inte kan köra in bilen utan det finns en hotbild. Det är ju där problemet uppstår. Och det är ju där också ett problem uppstår om det är så att godset då inte är en tv utan att det är en medicinsk utrustning som någon så väl behöver. Om det då inte kommer fram så är det ju riktigt illa. Och jag hoppas nu då, efter den här interpellationsdebatten, att statsrådet följer upp och har en dialog också hur man ska kunna förbättra och säkerställa att postförsändelser kommer fram även i utsatta områden och om det behövs att man får andra samhällsfunktioner som stöd för att kunna leverera. Att man inte bara uteblir och inte ens meddelar kunden. Jag hoppas att det blir en förbättring på det området. Tack.
Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till statsrådet Khashayar Farmanbar. Varsågod. Fru talman, jag har redovisat för hur myndighet Sverige fungerar och hur regeringen genom myndigheten följer upp verksamheterna som posten. Jag hoppas att den grundläggande strukturen som vi har i samhället fortsätter fungera. Jag har ingen annan åsikt än interpellanten när det gäller att postgången ska fungera väl i landet och i hela landet naturligtvis. Min uppfattning är att det i huvudsak gör det. Sen noterar jag att bortsett från det här fallet med ett tv som exempel så lyfter interpellanten upp många teoretiska frågor. Ifall det skulle finnas ett område där postgången inte skulle ske, ifall det skulle vara medicinsk utrustning. Ja, därför är jag ganska... Det är därför jag har stort förtroende för att Post- och telestyrelsen följer upp de här föreskrifterna på ett strukturerat sätt så att vi har en väl fungerande postgång i Sverige. Och det är naturligtvis någonting som vi ständigt följer upp med hur våra myndigheter jobbar och hur de ska se till att de bolagen som verkar inom deras ansvarsområden gör sitt bästa för svenska folket. Tack. Tack för det. Debatten med anledning av interpellation 213 av Thomas Morell, Sverigedemokraterna, en godtagbar